Vad gör du? Det är klart, jag har ledig tid i veckan, det är klart. Nu är jag med på Dual M's YouTube-kanal här, vet du. Det är klart jag har ledig tid. Det är dags för bön. Vem ska böna då? Det vet jag inte. Innan regnet faller för mycket så ska det bli bön. Ludde, ge fan i ångsvåret! Vad händer nu? Pussa på huvudet nu. Jag fick höra någonting om bön. Ja, Bullen ska börna. Men Bullen, du har redan bönat. Ja, igår ja. Eller sladda. Midsommar! Godkänt var det, helt klart. Du ska börna imorgon, eller idag. Imorgon? Ja, nu hörde vi er. Idag ska du börna, och så har vi Jonathan som ska börna. Och så Mattisen får börna med morgonkikar. Okej, okay, ja. Det var jag. Ni vet hur det funkar. Obligatorisk midsommarbörn. Någon måste göra det. Och nu när det börjar regna så kan man säga att det är bra ekonomiskt för däcken. Nej, det sa du. Båda har sagt att de ska spränga. Nej, det ska sprängas däck. Nej! Nej! Både Vulle och Jonte ska spränga däck. Nej! Jag säger bara det att det kommer inte bli någon börn. Ska vi börja 760? Ska vi börja 760? Tacka Henke. Henkes, hallå! Den har vi ju filmat när han bytt bakaxel. Och nu är den på. Tror det eller ej? Och ni turbo. Ni bakaxel. Eller ja, klump och skit. Så den borde ju hålla. Visst. Även om det är jävla måsedäck på den. Men det borde ju hålla. Jag trodde ju att superna skulle vinna. Eftersom att vi var två super igår som börna. Går det? Ja. Men det är ju idag det är. Det är idag det är midsommar. Nej, det är inte idag det är midsommar. Nej, men idag är... Nej, men det är ju idag som vi firar. Ja, vi firar midsommar dagen efter midsommar. Ja. Ja. Så att, och det är ju inte giltigt om det är just samma dag som vi firar. Nej, det är sant. Ja, så fuck det här. Bara njut allihop, för idag så ska vi göra några burns. Vi får se vilka det blir bara. Ja. Ja. Vi kanske får en gäst med sen. Vem då? Jonte. Ja? Han kommer komma. Okej. Okay. Ja. Det är bra. Ja. Vi har även en Amazon som ska komma idag. Just det. Om den skulle komma så skulle... Helvete. Vad säger och idag, du då? Alla bilar fungerar, då. Eller fungerar idag. Eller... Ja, vi har ju startat allihop i princip. Skyen, Dannes, den är redo. Din är redo. Min är redo utan kardan. Men, och Mattes data. Mattes. Manges data. Mange. Matte, däremot, det vill ju ni se. En annan, vi kan ta Manges 9000 här. Det är bra. Den där, idag. Alla håller emot. Mange, vi vill se din. Spillolja, handbrasen. Två pumpa. Vi börjar, jag tror vi... Vad säger du? Jag tror vi börjar med Jontes. Okej, okay. Ska vi övertala han? Jag övertalar han, kom. Bra. Den här har man ju sett förut. Den är god. Jävligt fin. Ludde, har du hört det? Fyrdörras R32 med RB20. Ja, evighetsmaskin. Den har, han har haft den i 5 år och den har gjort det att byta... Olja, filter och däck. Ja. Det kan vara nästan backa bak bandet 2 år sedan när vi började med det här. Med att lägga ut filmer och sånt. Då filmade vi när vi var uppe hos honom när han bodde i Värmland. Ja. Och då sa han samma sak, vet du. Ja. Så det är rätt sjukt att det fortfarande är så. Ja, men alltså, evighetsmaskin. För han, Jonte är inte blyg på att använda skiten. Nej, men just nu är han blyg för kameran. Jonte. Yes, en gammal. Kom här, kom så klart sig. Jag sa här, du är inte blyg för att använda bilen. Nej. Nej. Och den har hållit i 5 år och bara har bytt olja, filter och däck. Ja. En annan, det räckte 1,5-2 år sedan bara, nej, renovera maskin. Och så ny koppling. Det är för att det är JZ och inte RB. Ludde! Ludde! Jonte! Ludde! Ludde! Kom här! Ja, den tar jag sen.
Jag hittar Supra. Ja, men du får hojta på Henke. Supran ska också smälla. Men nyckeln är. Nej, jag har den i fickan. Han kommer inte komma in då. Vad snopar han? Är du ledsen? Han är jätteledsen. Albin, jävligt synd att inte rör din estetan här. Jag tänkte ta en hit, men vart inte så. Nej. Jag vågar inte rasen innan Hypnotic Run. Okej, det är sant. Du ska fan köra den ju. Mm. Det är väldigt många bilar här idag som ska köras på Hypnotic Run. Och det är om en vecka efter midsommar. Ja, suck på den. Ja, det är fan hankigt för mig. Är du orolig? Ja, jag kommer få ringa assistansbord. Kommer jag få göra. Nej. Rätt säker på det. Ja, ja. Ska vi ta hand på det? Ja, det kan vi göra. Ja, bra. 100 spänn. 100 spänn. Jag kan sätta 100 spänn. Du klarar dig. Men jag kan ju se till så att han rasar, kan jag göra. kan vi bara, du får skicka en bild så får vi lägga upp på din bil. Mm. Ja, så kan folk vi kan tagga till för ett Hypnotic Run. Ja, ja, kan vi göra. Det är inte mycket att se på. Men det är ju kul. Det är fan ball. Okej, Henke. Yes. Du avbröt börnen för att vi ska köra lite lekar först. Ja, nu ska vi köra. Jag som får rent lekarna i år. Det är du är lekledare. Jag är lekledare i år. Men stopp. Ja, okej. Du kommer ihåg att vi filmade när du byggde bakvagnen. Ja. Vad hände sen? Kortfattat bara. Men det funkar nu. Mm. Och om en vecka, nu vet jag inte när du släpper det här, men från mig idag är det en vecka till Hypnotic Run. Mm. Så tyvärr blir det ingen midsommarbörn för mig, för jag tänker att den ska hålla. Men vet du vad vi gör? Vi ser till att någon annan gör det. Ja, men Jonte ska börna, vet jag. Ja, Bulle, ja men Bulle, han börnar alltid. Men jag tänker att den ska få vara helt i stress i fall. Så då men får vi vänta till efter Hypnotic Run, eller på Hypnotic Run. Ja, på vägen hem. Ja, ja. När vi är nära. Men jag är det och skit på nu, så jag tänker att det är. Ja, men det är bra ändå, jag tror folk vill ha en liten race report. Ja, det blir en race report. På regn blir det extra halt, vet du. Vi kan få kolla lite här vad vi har tänkt. Okej. Okay. Frakturer tänker vi. Det här kommer ge frakturer ikväll. Du har fan stukat foten. Ja. Men jag har fått höra nu att Henke sa att du ska göra en midsommarbön nu. I åskan. Va? Ska jag? Ja, efter vi har lekt led är färdigt. Ja, får se om min fot är hel. Okej. Cut! Stopp! Vad sa du? Cut! Okej, vi har en cut här. Cut! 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 Tagga! Om alla lugnar ner sig. Nej! Vi glider över. Ja. Det är flyttekatten borta. Nej! Ja, är redo och ner lite? Ja, är redo! Kom igen då! Färdiga! Upp! Ja, bra! Ludde är klar. Nej! Nej, tjuvstart där Henke! Nej! Nej, det går inte, ni gör ju fel. Gör plats. Nej. Okej. Så flippar den uppåt. Så står det. Nej, Bulle. Hur gick det då, tycker ni? Bra. Fan, det gick bra, vi kom första plats. Mm. Nu är vi. Vi kom första plats. Det gick det för dig, då? Vänta bara. Åh, tack. Vänta du bara. MacGyver. Glukol överallt, känns det som. Du slapp, jag. Jag dök. Det här är... Men det här... Jag kan säga att det här är en person som inte förstår att man ska inte dyka med faceplant. Nej, det fattar inte jag heller. Ja, visst är fel. Det är så pågått. Tänker. Stilla för fan. Ja, Marre är borta. Och så du kollar. Det är ett jättebra kruka. Sitta. Ja. Men Marre är badkruka i alla fall. Mm-hmm. Eller hur? Håll den där. Nej. Kan jag testa bära den? Ja, ja. Marre. Oj. Ja. Där har vi en riktig kvar, mackan. Oj, oj. Vi har en riktig kar här, mackan. Det är en riktig kar det. Action! Det är blod. Det betyder en sak. Det är dags för en bön. Ja, det är dags för bön. Jonte! Vad säger de där? Burn it! Jaha. Det är klart att Lute kör. Det är det lite, va? Han är så jävla sugen när han inte själv kan börna. Hörru! Vad händer nu?
ska jag visa Matte hur man burnar. För att kunna burna, ja, då måste vi väck med Henkes jävla traktor. Ja, det är som med dragracing, start och sopa. Jag vet inte om jag bör här, inget. Ja, alltså det kommer spruta stenar som fan här. Är det race reporten? Det här är inte bra med det. Det är så mycket olja här. Varför blinkar han? Ludde? Ja. Ja, du. Fråga mig inte. Han vet inte hur han kör. Nej. Nej, så det är inte vad jag tänker jag. Det kylar vatten. Nu är det Ludde kylar. Någon kylar. Är det kylar? Nej. Det var nog bulles du. Så in i helvete. Vad är det här? Det är kylar vatten. Nej, så jävla slut det här. Det är bra Albin, du sköter det här. Ja, städer ska jag. Det är lite varmt. Vad säger du om betyget då? 4 av 5 toasters. 4 av 5, det tycker jag med. 4 av 5 toasters. Nästan 5. Ja, nästan. Om ett enkelt kolen har det lätt. Han höll sig längst hit så han hade. Ja. Nu kommer ju en cykel. Oj, oh, jävlar, det kommer en cykel. Nu är det annat. Nu kommer nummer 3 här. First time a MC is gonna do this. Ja, första gången här. Ja. Så det är nu vi kommer ramla ut. Mikan har ju planterat gräset inför det här. Har du gjort det här förut? Så nu är det perfekt odlat. Kolla här nu. Kolla här nu. Det kommer att gå jätteilla. Nej, men jag känner moppe gentemot detta måste ju bara så här. Det är en plattfall. Bli besviken. Håll i sillen nu då.
Ja, den fick 5 av 5. Det är roligt med hoj i det. Okej, 5 av 5 bilarna. Wulle Supra, 4 av 5. Ja, den är 4,5 av 5. 4,5, och den andra? Matte som in. Ja, den fick 4. Den. 4. Ja, alltså. Han gick ut på gräset. Det gick för snabbt. Tror du kommer att bli med gruppen idag? Nej, inte så. Jag tror det blir rätt lugnt, va? Ja, jag tror det. Men det var roligt. Ja, ja, alltid bra. Ja. Det är liksom obligatoriskt i det här området att varje midsommar så måste vi ju göra någonting. Ja, absolut. Och blir det inte bilar så blir det mopeder. Eller blir det inte mopeder blir det motorcyklar och annars blir det gräsklippare. Kolla nu. Nu håller vi på här. Vad är det här? Nu har vi kylvatten här. Ja, kolla. Nej. Här då. Nu skiftar vi däck. Jonte! Jaha. Är den här igång med? Mm. Vad betyder det? Så. Jaha, det var inte så lätt för grabbarna att försöka få ut Mattes Supra, så nu är det Jontes tur och sen förhoppningsvis så kommer Matte komma ut med Ludde, så ska de filma Mattes Supra med när vi börjar med den. Inga fästingar! Till Supra. Det här var inte så lätt, grabbar. Det var jättelätt. Om jag svänger den här. Ja, du kan svänga den här. Hallaj! Den här är igång med. Wow, jag har inte hört den. High five! Du är bäst, Mackan. Det går inte gasa med den tyvärr. Okej, men ingen börn i år. Ingen börn i år. Men det kan ju i alla fall visa att den har startat. Det är grymt. Exakt. Det är jävla stor TFT på det. Ja, det är det. Jag är jättestolt över dig. Ja, men det är kul. Det är kul att höra den gå. Ja, det är grymt alltså. Jag blev helt törrig. Wow! Alltså, detta var coolt alltså. Jag har inte hört den innan. Har du hört den? Nej, inte jag. Alltså, wow! Titta. Den går det. Turbon snurrar lite till. Ja. Nej, det är lite standard det här avgasbandage. Ja, det faktiskt. Det bränner in, så är det. Ja, verkligen. Är jag nöjd alltså? Ja, det hoppas jag. Det låter inte med 5 så här. Bra jobbat! Nej, men det är som enkelt. Det är inte 5. Det blir tyst liksom när man väljer att ha... Alltså man drar det vid ett brevt. Eller i en ljuddämpare. Vad hände med din bil? Sing soppa. Otur.
planera. Dålig planering tycker jag. Det tycker jag med. Fy fan. Men, har du fått nycklarna av Ludde? Nej. Fan. Nej men jag la ju en bra rökare i alla fall. Som Bulle gjorde han. Nej men så det kommer två till i alla fall. Och Limpa vet inte hur han är. Men jag vet att Jonte så kommer Michelin-gubben. Han är hoff. Jag får väl lov att säga att han är lika dum i huvudet som mig. Det kan jag säga. Ja. Så det är bara att avvakta och se. Ja. Här kommer. Här kommer Ludde. Nu fick vi se Limpans lille bön, ja. Men han förstod inte att han skulle in här. Nej, han har inte fått info om det. Nej. Men det gör inget. Nej. Vi väntar på Michelin. Ja. Och han vet om det är där som gäller. Så nu kör vi. Så vi. Ja. Hej. Hej. Glöm midsommar. High five på den. High five. Det var burnout-tävling va? Ja, men det var trevligt. Jättekul. Vi väntar på en till. Sen tror jag vi är finito. En E34. Sen har vi tagit alla idag. Jag tänkte att jag vet ju vad som hände på Henkes bakaxel här förra året. Så jag tog vägen istället. Du är inte dum du. Ej! Vilka snygga briller du har på dig. Han fick ju börja brinna i alla fall. Du har fan en fluga i håret. Au. Ja, det gick bra ju. Five of five toasters. Five of five toasters. Men vann, jag såg ju inte Jonte tyvärr. Men vi har det har varit bra. Alltså han fick gräset börja brinna. Det är en gammal BMW, det är klart det började brinna under det. Vem tror vi vann idag då? Jag såg inte Jonte. Jag tycker nog att alltså, Jonte, Stingulle och Michelin, det var nog de bästa idag alltså. Matte och Ludde. Det är helt jävligt. Du vet ju. Kolla. Vi står på baksidan och bara...